Salta el explode y da solo en compañía. Sí, señor. Oh, no. Sí, señor. Oh, no. Cosas que no son, Yo, hej, hej! Hej och välkomna ska det vara till ett spillans nytt race här. Hej, gott hey. Om folk om. Det är folk har ju plogar på sig, hallå. Ja men herregud, jag glömde ju, jag såg ju inte att det var custom race. Någon fick starta med en stolpe precis i fronten. Åh nej, Figer har plog på det här jävla racen. Det har ju du med så fan! Ja för fan, det är klart jag har. Ja för fan! Det här, jag är faktiskt... Jag fastnade i någon. Åh nej. Åh nej. Åh nej. Jag pekar på. Åh nej. Åh nej. Åh nej. Åh nej. Det är någon det som gör machine gun på taket. Åh nej. Ja, men det kan inte använda. Nej, okej. Okay. Hey, hey. Det får jo. Han ju. Jag skjuter på vittnet. Nej, men han får inte. Han får man inte. Nej, legit. Nej, vad fan? Det står en clownbil i vägen. Sluta med det. Softies. Sist vi körde den här då vann jag. Oj, det var offar gör jag där. Varför skjuter jag? Jag visste det! Jag trodde du var mycket längre bak. Han är figgen! Fyra! Men vad är det här? Nu kommer figgen att vinna! Jag fastnade på en låda! En ragdollslåda! Hör du vad jag säger? En ragdollslåda! Sen låda sparka bort! Soften! En sån fastnade jag på! Jag vet inte vad en ragdolllåda är riktigt. En låda! En låda som ragdollar? Vad i helvete? Höll på att spänga mig själv. Jag gjorde inte. Nej! Nej! Ditt rullband! Nice! Oj, det var en ragdoll-låda, Softies. Det var det. Nej, skit! Nej! Nej, inte whippet, inte whippet, inte whippet. Nej, fan, ta det! Jag såg att du plockade upp dem! Jag såg att du plockade upp dem! Nej, ja! Kom igen! Ja! Nu överlevde du det! Jävla skithög! Det här är det gamla hedliga clownracet. Jag backar fan när vi är in här nu, känner jag. Jag åker fel. Här är det gamla hedliga clownracet. Det var ett jävla... Wow! Jag är tacksam för att det var någon som tog den, kan jag säga. Oh. Men jag trodde att man trodde man skulle få clownbilen automatiskt. Ja, nej, men inte nej. Om man har custom på, vet du. Nej, men det visste väl inte jag. Nej, det visste vi faktiskt jag trodde, för grejen är... Men alltså, parkera inte mitt i vägen! Det känns inte som att det känns inte som att clownbilarna är riktiga som finns i GTA. Finns de ens i GTA? Ja, det tror jag. Det är väl någon mission, tror jag. Ja, men jag är i GTA online, eller jag är i solo, double ja. Kill. Men inte i online. Nej. Det var den tröttaste. Nej! Åh, jag tog boosten. Vem är som lägger Softies, din jävla sopa? Du får inte slänga ut sånt! Vad för något? Sånt! Det är livet. Nej, men vad var det då? Jag blir ju sprängd av din mina. Men hur fan lägger man ut miner då? Ja, du får ju inte lägga ut miner. Nej, men, har vi ju sagt. Men hur har jag gjort bråka. Det? Ja, men det vet väl inte jag. Nej, nu vet jag. Now I know. Man lägger ut miner på samma knapp som man använder boosters. Ja, det är ju jävla dumt. Alltså, det har jag inga ansvar för. Ja, det är väl fan, hans moster också. Whippy, ta det roligt nu. Ja, jag har det kämpekul. Jävlar längre loadar. Kämpemurrö. Nu kommer jag in på mitt andra håll. Ja, du ligger före mig. Det var så. Ja, hallå, Savoy. Skulle man ju inte tro. Åh, figgen! Hallå, vem? Jag skulle ha svängt där. Jag sprängde Savoy. Haja. Sväng då! Softies killed you. Kan det vara så att det var en mina där? Det är möjligt att det var. Åh, jävla figgen! Jag är inte biter. Nu ligger jag femma helt plötsligt. Förbannat! Jag ligger fyra helt plötsligt. Ja, det är för att du svängde väl där man skulle svänga. Ja, det gjorde jag faktiskt. Det där var dumt. Åh, hej. Softies, man får bara använda pickups. Ja, no shit, hörru. Kul jul. Kul jul. Nej, nu spränger Figge mig. Ja. Ja då. Figge, du är så jävla dum i huvudet. Det gjorde han. The name of the game. Som jag har väntat. Figge, det där var väl dumt. Ja, det var onödigt av dig. Onödigt av dig att åka in i min fina raket. Jag ligger fucking nio nu för att det tappade dig, Figgen. Ja, varsågod. Vad jävlar vad nära var på att säga något dumt där. Okej. Det var dumt. Det var nära. Nej, det tänker jag väl inte göra. Men du har ju inte heller clownbil. Bam! Nej, det vet jag väl att jag inte har. Färdig! Färdig! Jag har ju inte sagt att jag har... Wow. Ja, ni hörde det här först. Ja, jo. Vänta, vad kommer du med? Käften, Figgen. Sväng vänster. Jag ska spränga henne. Du träffar? Ja. GG! Fick du!
Ginger, en kvar till DNF. Åh, jäklar vad nära det var. Jag kommer inte sist i alla fall. Och jag blir inte DNF. Det är allt som räknas. Ja, det är så jag alltid har tänkt. Ja, vad bra början. Så man får lite positiv energi. Han snyter ner i micken, eller? Jag tror fan han gjorde det. Nej, jag tror inte. Förmodligen! Fast om du går av motorcykel eller någon annan har det. Så där som gött om folk om då är vi tillbaka med Sand King Trials. Varför är det ingen som har tagit Sand King när det står Sand King Trials? Jag tog Sand King. Ursäkta mig, gott folk, är ni inte läsdugliga? Nej. Jag skulle gissa på att 100% här inne är det. För att ni har fucking laddat ner detta och laddat ner det från två någonstans stycken. Där ni måste läsa. Två stycken har Sand King. Varför och det är du och jag. Varför har ingen tagit Sand King när det står... Oh, jävlar. Det där kösystemet, ja. Det är sket, säger ju. Jag kommer ihåg den här. Och Figgen? Ja. Det gör nog inte jag. Du kan... Oj. Du kan ju faktiskt komma förbi med Sanchez här. Jag ställer mig här borta och väntar på att alla är färdiga. Jag ska köra ner alla nu. Kan vi inte göra det? Nej! Nej. Fan, till och med Voxfe tog inte Sand King. Lycka till alla. Vem har lagt tunnor på vägen? Figgen, du är dålig. Käften. Nej, Softies, för fan går med det där? Jävla råtta. Sand King Trial hette det. Oh shit, jag ramlade ner. Fick du stock? Ja, det gjorde jag faktiskt. Ja, det såg jag. Oh my god. Stockars vippigt. Stockars med Figgen. Du är fan kul idag alltså. Ja, det är. Softies. Ja, jag sköt faktiskt för fötterna på dig. Ja, jag ramlade ner och dog ändå. Jag så såg det. Oh, gud. Jag står här borta på ett berg och bara tittar. Ja, gör du rätt. Det känns inte som att det är någon mening med här och försöka. Och jäkla vad den... Det är du som har spånat om. Du har tre Sand Kings här. Ja, det har jag väl? Ja, det har du faktiskt. Det ja, ser men det är jag. Det är klart att jag har... Går det bra? Går det bra? Ja, jag har ja, det är ju Sand King. Nu kommer den, nu kommer Whippet här, nu skjuter jag punka på honom. Nej, det är nej, så dumt. Nej, kom lilla Whippet. Nej, det där var så jävla onödigt. Kolla nu, vilken extra tid det här tar bara för att du är dum i huvudet. Ha? Så jävla dumt. Jag ser någon fyrhjuling åtminstone eller något sånt. Ja. Här kommer den sänka. Vad gör du i vägen, du vet? Ja, nu försvann mitt andra däck. Va? Det var inte jag. Nej, det var faktiskt inte du. Kan inte någon whacka karven? Han hoppade ut, what the fuck? Nej, Figgen. Där, vem, vad gör du doing? Haha, drive by. Aj, åh oh, nej. Jag satte punka på Softies bil. Ja, visst. Kan vi inte bara spränga den här skiten så... Jo, det kan man väl göra. Så, jag löste det. Nu kommer vi förbi här. Det här var ju skitbra. Skitbra, så. Skitbra. Jag löste det. Som en kung. Gud vad bilar det var här då. Här har vi i alla fall Savoy kör i alla fall nu. Det tycker jag är nice. Nu är någon som kommer köra över mig. Vad är nu på parkouren? Han hotar mig med sin bil. Ja. Ja, jag har fan rätt i. Det är inte bra. Jag ska inte hota. Uh-oh. Nej. Nu är jag på däcken. Pratt som skjuter med det Softies. Ja. Det är såklart det. Jag säger det. Fy fan. Att du inte kan spela det här seriöst. Ja, visst, det kan jag faktiskt inte. Det är så typiskt softiskt. Helt seriöst. Vad gör du med ditt jävla sniper här? Ja, jag vet. Går den sluta med din sniper nu. Ja, det jag känner inte igen det här. Jo, det gör du visst. Det gör jag. Nej. Jo, det gör igen. Du nu. Du känner du igen detta. Det säger jag till dig. Vad gör du? Jävla skit i race. Det är massa armor. Ställas lite krav om man ska skicka in race, tycker jag. Lister. Ja, jo. Så är det ju. Nu skiter vi det här. Gott folk! Vill ni se mer sånt här platt skit? Åh, ni två alltså. Jag är så jävla trött på er. Ja, det är jag. Gott folk, vill ni se mer sånt här? Glöm inte att lämna en tumme upp. Så kanske vi spelar in de andra racen. Ja, det var slut. Ja. Vi ses i nästa avsnitt. Glöm inte att prenumerera, kommentera och kika in grabbarnas kanaler. Jesus Christ. Fuck TikTok. Ha det bra! Hej då!